Hej allihopa, jag hoppas att ni mår jättebra idag. Med mig är det bara fint. Idag är jag tillbaka med en ny video och denna gången som ni såg i titeln så kommer det bli en sminkvideo igen. Jag frågar er på min Instagram, by the way, om du inte följer mig på mina sociala medier, vad gör du? Det står i rutan nu. Och längst ner i beskrivningen på varje video jag lägger upp, sänk ljusstyrkan lite bara. Nej, men jag frågade er på min Instagram story att om lite videoförslag och ni var många som skrev mer sminkvideor och jag bara, men vad för sminkvideor? Alltså det känns som jag gör väldigt mycket samma dock. Att så här, det är alltid typ neutral. Eller om det är en get ready with me så kör jag alltid något neutralt liksom. Men det tänkte jag ändra lite på idag. Det kommer väl inte vara världens såhär pride sminkning. Ursäkta mig, jag ska stänga av ljudet här. Nej, men det kommer nog inte vara världens såhär pride sminkning. Men det kommer ändå vara färg. Ni har ju säkert sett det redan i thumbnailen och så. Men ja, det tänkte jag göra idag för ni har bett om både vloggar. Så för er som inte vet det, det är klart ni inte vet det, så vloggar jag samma dag som, alltså jag har ett lös hår i. Så snyggt. Där kickar ADHD:n in. Nej, men det är liksom från Tease We Hair. Jag vet inte hur man säger Tease We Hair. Ett fan. Jag hade behövt borsta den lite till tror jag. Men skitsnygga ponytails om ni känner för att köpa såna här långa fina ponytails. Som inte ens är så dyra, så jag tror jag gav typ runt 500 för den här. Ja. Whatever. Jag... Vad var det jag skulle säga? Jo, jag vloggar idag också. För att jag vet att ni var flera som bara så här vloggar vill vi se också. Så jag tänkte så här, vi kör två flugor i en smäll. Att jag både vloggar och filmar till en sminkvideo idag. Och göra en lite mer färgglad look. Jag har faktiskt skrivit med en av er och frågat lite så här, vad för look, typ alltså så här, vilken färg eller vad, alltså så. För hon sa då färgglatt och jag tänkte då vilken färg. Och hon svarade att hon hade tyckt det varit kul med blått. Men jag gjorde ju senast, jag gjorde en färgglad sminkning, vilket visserligen var lite tag sen, men då gjorde jag en blå sminkning så jag bara, nej men någon annan färg då. Hon bara, eller grönt. Och då kände jag grönt, det ska jag göra. Alltså jag vet inte varför, men vissa dagar har jag typ blåa läppar. Det syns nog inte i kameran, men de är typ lite blåa. Jag tror det kan ha att göra med att jag dricker såna här stålsugrör. Att jag får lite cyanos i dem, så att säga. Nej, men jag tror den vloggen redan ligger uppe. Så gör den det och du inte har sett den så kan jag lägga den uppe i hörnet här någonstans nu. Och längst upp, nere i beskrivningen också. Så får ni jättegärna kika in den om ni vill. Jag kommer även göra så att jag länkar alla produkter som jag kan länka. Och de flesta är reklamlänkar. Nere i beskrivningen så ni hittar en lista i rätt ordning på alla produkter. Och vart ni kan köpa dem. Och skulle ni vilja köpa så betyder det att det inte gör någon skillnad för er alls. Om ni använder mina länkar, utan bara att jag tjänar en liten slant på det ni handlar för. Och det är ju skitcheckt då om man tycker om mig. Om man tycker om mig. Nej, men om man liksom gillar det jag gör och så, vill stötta min kanal. Det är jättesnällt. Eftersom det inte gör någon skillnad för er. Så det vill jag bara påminna om. Men är det så att du är ny här också så vill jag välkomna dit. Sanna heter jag. Jag är 28 år gammal. Känns så konstigt att säga det när jag började. När jag var typ 20, 21. Jag är 28 år gammal. Bosatt utanför Göteborg. Och ja, gör mycket smink, skönhetscontent, vloggar, pratar om psykisk ohälsa, allt det där roliga ni vet. Är det så att du vill följa mig här i alla fall får du jättegärna trycka på den stora prenumerera-knappen som finns där nere. Samt slå på den lilla klockan så gör att ni får notiser varje gång jag lägger upp någonting. Men nu tänkte inte jag köta mer, utan vill du se den här sminkvideon så är det bara att fortsätta kolla. Varför fokuserar den inte på mig? Den gjorde väl det på introt hoppas jag. Alltså jag är sämst med kameror. Då M. Nu! Jag har ett litet hårband som jag tycker väldigt mycket om till att ha både när jag tar bort smink och när jag tvättar ansiktet och så. Så den kör vi idag. Den är faktiskt skitful. Men jag tycker ändå liksom det är käckt för den får baka alla små hår. Men vi ska i och för sig börja med ögonen idag. Funny enough. Jag brukar alltid börja med basen som ni vet. Men jag tänkte dagen till ära
eftersom jag ska göra färgglad sminkning med. Jag ska bara sätta om ett medicinlarm så jag har tagit den medicinen redan. Nej, men jag tänkte att jag skulle börja med ögonen eftersom det är färgglatt och jag är inte så van vid det då. Så, och även göra en winged look. Gud, nu håller jag på att ta framslim till prime, ögonskuggsprimer. Ja, jag gillar ju egentligen MAC Paint Pot i Soft Ochre. Jag får typ skaffa mig en ny sån för min var jätte torr sist jag använde den. Ni vet ju när jag använde den sist i min färgglada sminkning, det blev inte bra. Så jag tänker att vi tar en annan. Det här är den enda ögonskuggsprimern jag har kvar nu, så det får duga. Det är fram från NYX, deras Prove It Waterproof Eyeshadow Primer. Den ser ut så, och den är liksom lite genomskinlig, eller den är inte helt liksom färgad och inte helt genomskinlig heller kanske. Jo, fast den blir typ det när man blandar ut den. Så för er som gillar det så är den här perfekt. Jag gillar den som fan. Det är en bra primer liksom till ögonskugga. Men jag tycker också mer om, tror jag, när de är färgade just när jag börjar med ögonen. Annars brukar inte jag använda ögonskuggsprimer faktiskt, och jag ska vara helt transparent med er här. Men jag tycker att, eller jag hade velat prova den här från Gloss Gods, som jag vet Margareta Gräs pratar väldigt mycket om, och andra folk med liksom som tycker om den. Den är ju färgad, alltså deras liksom That Base eller vad den heter. Den hade jag velat testa faktiskt. Även hört gott från om den från Revolution. Den också färgad ju. Men det liksom får ju bort typ alla. Om man har väldigt mycket ådror eller pigmenteringar vid ögonen så får det ju bort allt det. Nu kommer jag nog täcka det mesta här. Så att det gör kanske inte så mycket. Jag tar en sån här liten borste bara. Som jag tror det är typ till concealer eller något. Och duttar på den här överallt så. Man kan känna lite med ögonen. Den är väldigt kladdig. Jag kommer använda en gammal teknik. Alltså vem minns när man alltid gjorde sitt smink, alltså ögonsmink med tape. Men det funkar alltså. Det är liksom that girl. Jag vill göra en winged out look. Hoppas på att den vinkan är okej. Okay. Och då gillar jag att använda tape. Don't judge me. Det sårar ju då bara och få den ish i samma vinkel. Och att den är liksom nära fransraden men inte för långt ner på kinden. Bra att kolla just det. Men det är ju bara att sätta om tejpen såklart om det liksom inte blir exakt som man vill ha det. Den blev inte riktigt bra så vi gör om den. Det känns ju lite lustigt bara. Men det var det. Ta primerborsten eller den till ögonskuggsprimern och duttar överallt. Och till paletter då, ögonskuggspaletter. Jag ska ju göra en grön look som jag sa. Men då har jag ju 4 stycken stora paletter för att jag har typ inga små paletter som har de färgerna i sig. Så vi har först och främst James Charles paletten. Alla minns den här om ni har varit OG smink fantastiskt som mig. Det är ju liksom en jättefärgglad palett, så regnbågspalett. Men sen har jag en mörkgrön i den här paletten. Den är ju från Morphe då med James Charles. Den är ju också Morphe. 3 Morphe-paletter. Men Jaclyn Hills Original Palette har en. Den är ju väldigt älskad som ni ser. Men vi ser den färgen där. Den är ju mörkgrön. Sen har vi en från Revolution X Tammy. Alla de här är liksom med olika influencers. Så Revolution X Tammy Tropical Twilight tror jag heter. Ja, den har ju också mycket färger. Men har ju den gröna där. Men den jag tror jag kommer använda mest är Morphe X Meredith Duxbury. Den är ju nyast av dessa med. Jag har 7 års olycka när jag fick hem den här förra sommaren. Alltså från sommarstugan bara, jag gjorde sönder den. Men den har liksom den där gröna, men den har liksom ingen mörkgrön. Men den har ju svart som man kanske kan blanda. We shall see. Undrar om jag ska börja i globlinjen ändå. Jag hade liten inspobild. Ska vi se, jag skickar den till Asha också. Då är det väldigt ljusgrönt där uppe. Jag kan visa, jag hittar bara på Pinterest. Alltså så jävla snyggt. Och vad hon har på sig vet jag inte. Men det var jävligt fint ihop. Men frågan är om man börjar med det mörka ändå då. Då kanske vi får ta någon annan palett. Vi tar den här Jaclyn, Morphe Jaclyn paletten. Jag vill ha en liten sån här borste typ. Alltså vanligtvis brukar jag lägga upp allt i jätteordning här. Men det har inte jag gjort idag. Alltså liksom med
vilket steg jag använder allting, men jag bara slängde upp allt, jag orkar inte. Det här är en sån här brush cleaner typ, som bara får bort överblivet pigment från liksom färg som kan ha varit där innan. Jag tror ändå jag vill börja med det mörka och jobba mig uppåt. Den har ju också en svart i sig. Men då tar jag den färgen, den mörkgröna som jag visade. Och så bara duttar jag på den. Den är inte riktigt lika pigmenterad som en MAC. Liksom, ni kanske vill komma ännu lite närmare nu när det är ögon, by the way. Den är liksom inte riktigt så boom. Så när jag har MAC-basen, så jag liksom drar på den här istället, eller bländar på den. Istället för att dutta så, för det behöver man verkligen göra med en ännu kladdigare bas. Upplever jag i alla fall funkar bäst. Den ska ju bli en winged out look, så jag kör den som om det vore en ganska stor messy wing just nu. Den här, kanske den här looken menar jag, kanske blir ganska så lik den jag gjorde fast i blått. Då. Men då körde jag ju också så här och så fast mörkblått då. Här gör det ingenting att det kommer på tejpen, och skulle det komma under på något sätt så får jag ta en wipe bara. Jag ser helt knäpp ut. Men trust the process är alltid, alltid min mening här i livet med det mesta. Den behöver inte vara helt perfekt liksom och bländad upp till här. Kommer ju det ju försvinna. Men den behöver inte vara helt perfekt här. Så tar jag bara en annan borste på min brush cleaner. Och nu vill jag ju gå in i något ljusgrönare då. Jag tror jag tar Morphe James Charles paletten. Den här har jag typ kvar i det syftet att så här, jättebra att ha när jag väl vill göra något ljust. Nej, inte ljust, något färglat menar jag. Jag tror vi jobbar oss lite så här, lite ljusare då. För den här var ju verkligen svartgrön typ. Då tar vi den på en liten bländigare borste, eller vad man säger. Och det här vill jag ju ha in lite i mitt crease med. Så jag bländar liksom kanten på den här lite, eller går över liksom kanten. Och lite i glolinjen här. Som sagt, inte superviktigt hur det ser ut än. Vi ska gå in med en ännu ljusare över liksom sen. Jag fyller på där det ser ut att vara lite gaps och så. Och sen får jag liksom intensifiera. Nej, gud vad heter det? Alltså inte. Få den här mörka mer intensiv sen också då. Den försvinner ju lite nu. Ni ser hur mörkt det är där. Den försvinner ju lite när man bländar. Jag vill bara så här också typ snabbt ta tillfället i akt och säga att jag är inte en makeupartist. I wish. Men jag är helt självlärd liksom. Eller vad man säger. Från YouTube och sminkat mig själv några år så. Så att det är bara ett intresse jag har. Det går typ halvvägs in i globlinjen som ni ser. Bara yttre delen. Och nu vill jag ha liksom en ljus grön. Så jag funderar på att ta samma palett då. Ta den och vitt. Och blanda ihop. Så att det blir liksom en väldigt ljus grön. Vi testar. Vad är det värsta som kan hända? Att jag behöver ta bort allting. Okej, lite av den gröna. Ganska mycket av den vita. Och bara bländar längst upp. Det är inte riktigt exakt så här samma, vad heter det, gröna färg eller ton liksom. Som hon använder på bilden. Men det gör väl inget. Det är ju liksom bara en inspo bild. Det får ju bli det. Man får ju jobba med det man har, tänker jag. Och har ni inte de här paletterna liksom, om ni inte verkligen vill ha dem, köp dem. Alltså vill ni ha dem, köp dem menar jag. Jag tror vissa av de här tyvärr inte finns eller säljs längre dock. Men det finns jättemycket fina färgglada liksom paletter där ute. Och det här kan ni göra med vilka färger ni vill. Alltså jag gjorde nog typ precis likadant fast med blått då. Så om ni inte är så mycket för just grönt eller så, så kör en annan färg liksom. När det typ räckte att jag gick in med den vita ser jag nu, för nu blev det väldigt högt upp. Det blev lite drag va? Så nu tar jag bara den vita på den här blending brushen. Längst upp och bländar. Den verkligen blir så ljus som det går. Ja, det får väl vara ända upp till brynet då. Alltså smink at the end of the day är just det. Smink. Det går att ta bort. Det är ingen tatuering. Det går ju också att ta bort, men ni fattar grejen. Det är bara att tvätta bort det i slutet av kvällen om man inte är nöjd. Nu ska vi bara intensera. Så jag inte vet vad det heter. Och då jobbar vi oss neråt igen. Så den här
Lite mörkare gröna, fast inte den mörkaste gröna. If that makes sense. Den är James Charles-paletten liksom. Jag ber om ursäkt om ni hör någonting som skvalpar, men jag har Pepsi-glas här med is och sugrör. Åh, satan vad gott. Jag är tillbaka in med den första borsten till den här mörkaste första gröna som jag använde. Och så bara gör vi om det här lite. Eller liksom intensifierar fan, den här skuggan igen. Nu kan jag dra den lite in i globlinjen så. Främst som eyeliner typ. Här ser ut som jag ska på karneval typ. Men jag är inte helt emot det. Can't get there right now. Och så den här blending brushen. Den lilla. Och bara gå över alla kanter mellan de här olika färgerna med en väldigt lätt hand. Jag tror jag är så nöjd jag kan bli med de matta färgerna nu. Ja. Så då är ju frågan vad jag ska ha på locket. Alltså på bilden ser det ut som att hon har tagit den här mörka hela vägen så. Men det känner inte jag för. Jag känner för att göra någonting på locket också. För att det ska bli lite funny. Honey, funny. Det finns ju en blå i den här paletten. Det hade ju varit fint. Men ändå inte va. Det var James Charles paletten by the way. Vi kollar i alla paletter och ser. Det finns en turkos skimrig som är lite mer turkos än den här blåa. Man kanske inte ser så stor skillnad på dem in the palette. Men den har ju också den här i Jacqueline paletten. Som är mörk mossgrön typ. Den hade ju typ varit fin alltså. För att tona ner det här intensivt gröna jag har going on. Här var ingen matt eller skimrig grön färg i denna. Var jag ens i den paletten? Det var jag nog inte. Så jag bara, den kommer jag använda mest av. Men Tammy paletten då. Har ju Starry Night. De har ju lite skimriga här. Det var typ den då. Men nej, den lutar för mycket åt blått. Jag tror vi kör den mörka från Jacqueline paletten. Tur jag tvättar idag för att det känns så onödigt att jag typ sitter och spiller ner på en jättefin partyklänning. Då kan jag tvätta den sen. Den här går dock inte i tvättmaskin kan jag på, för det är en sån här stål grej här. Så den får ju tvätta för hand. Ja, ja. Men då tar vi den här gröna. Så från Jacqueline paletten. Laddar upp den på borsten. Den är väldigt kräm och fin. Tar ett valfritt spray. Där lade jag korken. Det är NYX Bare With Me spray. Multitasking spray. Jag har inte jättemycket kvar av den. Och jag gillar inte den så mycket som setting spray just. Så därför använder jag den till att spraya borsta typ. Men vi kör den här på hela locket. Så får vi se om jag behöver typ ljusa upp någonstans. Det blandar ihop väldigt fint. Även om den här lutar lite åt blått också. Så känns det ju som att den smalt ihop väldigt bra. Men frågan är om den smalt ihop lite för bra. Vi får se. Vi kör i alla fall den här över hela locket. Kan man ju ljusa upp med någon annan ljust skimmer bara. Alltså jag har typ glömt hur bra de här skuggorna är i Jacqueline paletten. Alltså hennes original palett med Morphe. Älskar. Vissa av de här produkterna är typ så här saker jag har glömt. Så, alltså gud vad jag ser ut. Men det är ju nice att använda sånt man har i kollektionen redan. Det är någonting. Någontingen. Det leder att det inte är tillräckligt mörkt här ute nu. Får jag gå in med den här mörka gröna igen. På kanten här ute. Jag vet inte om det är det. Att jag vill ljusa upp locket ännu mer för att det ska bli mer kontrast typ. Ja, det vill jag. Frågan är med vad? Vad är det här för färg? En ljusvit. Det är från Jacqueline paletten också. Jag vet inte om jag gör ett misstag nu, men jag kör den längst in här. Kanske inte. Kanske inte ett misstag. Jag tar den som jag använder, den här mörka gröna. Borstar av den i min som brush cleaner. Och laddar upp borsten med den här ljusa färgen. Sprayar lite på den också. Och så kör vi den liksom över. Det gör egentligen bara att det ljusas upp lite. Inte direkt att det blir, alltså att det täcks helt och hållet.
men att det liksom hoppar lite mer. Så här kan man göra med vilken färg och skugga och allting som helst. Att om du gillar en blå liksom färg på skimret och så, och vill ha den i basen men ändå ljusa upp, så blanda färgerna ni har. Det är väl ett tips till både mig själv och andra, tänker jag. Det går ju alltid att justera färger, alltså även matta såklart. Om du har en matt blå som du älskar undertonen på, men den är alldeles för mörk, säger vi, då tar du en vit och blandar, eller är den för ljus att du tar en svart, alltså så. Ni fattar ju grejen. Men jag är nog duktig på att inte tänka så alltid, va? Att såhär, nej, den skulle varit lite ljusare eller mörkare eller så. Ta den här mörkaste ännu en gång, så inte den försvinner. Alltså jag gillar looken i sig, förutom att det är väldigt, väldigt grönt här uppe. Det gillar jag dock inte. Att liksom hela looken är lite så här smoky green och sen bara boom, trädgrönt här uppe. Jag ska se om det går att ordna med en helvit matt skugga. Nu är det liksom blågrön allting förutom längst upp. Så jag tar den helvita från James Charles paletten, bländar hela vägen upp till brynet. Får det ju bli nu då, jag har inget space kvar att jobba med. Nu blev det lite mer blått, va? Nu blev det typ en blå look. Så käckt. Ja. Det var det. Jag har dock gått väldigt högt upp, så jag gillar att lämna lite gradient space här liksom. Ja, what to do. Men overall, jag nog, nej, jag är inte nöjd. Jag ska ju göra en liner, tänkte jag, en eyeliner. Och då har vi NYX Epic Ink Liner i black. Jag hoppas det här kommer rädda det här lite kanske. Så jag gör bara en vinge här ute. Då är det bara att följa tejpen och göra så lång vinge man vill. Och sen dra in och connecta till på locket här. Och jag tänkte jag smudgar nog ut det med lite svart ögonskugga sen. Och även om tjejen på bilden typ hade en liner hela vägen in, så vill inte jag ha det. Jag tycker mina ögon blir lite mindre då. Så vi kör här på utsidan, fyller i och typ in på halva locket bara. Och medan den håller på att torka lite, så tar jag fram en borste. Den här duger väl, en liten sån shader brush. Man kan även ha en angled brush. Jag tar bara någon av paletterna, den här har ju en svart i sig också. Så då tar jag den svarta James Charles. Jag vill nog ha spegeln nära mig här nu. Och så går jag över linern och typ smudgar den en aning. Inte mycket, för jag vill inte ta bort helt och hållet effekten av att man ser att det är en eyeliner där. Men jag går liksom över den och så försiktigt, försiktigt på kanten. Den ändå liksom bländas in lite i resten av ögonlucken. Det får vara bra så. Nu får jag släppa penslarna, tror jag. Så nu är jag klar. Hejdå. Jag skojar. Nej, men så här då. Och nu drar vi tejpen, hoppas på det bästa. Ni ser att jag är mörk här, men det går ju liksom att torka bort lite, tänker jag, hela kinderna typ. Men ni ser att det blir en väldigt crisp line. Och det hoppas jag inte kommer bli så himla obvious sen när jag gör basen och allting, att det liksom smälter upp lite. Jag tar bara en wipe. Jag har liksom fått lite i inre ögonvrån och på nedre framsidan här. Det tar jag bort för jag vill inte att det ska blända in i min concealer sen. Då är frågan om jag ska limma på fransen nu eller om jag ska vänta lite med det. Jag väntar lite med det. Då går vi över till basen. Jag vet att det här ser knas ut när jag inte gör bryn, bas eller läppar, alltså fransar, ingenting. Men nu kör vi basen ändå. Jag kommer använda två primers som den extra queen jag är. Så först använder jag Byleico Grip That Base Primer. Det är en sån greppande primer som är klibbig och återfuktande. Nu kan jag zooma er lite, zooma ut er lite igen, så ni ser basen bättre. Den är lite färgad, men inget som jag har märkt syns liksom på huden. Nu vill jag bara påminna er om att jag blir röd så fort jag tar på mina kinder eller runt här. Även om jag inte ens tar i nu så blir jag jätteröd. Men så är det. Så nu här smörjer jag bara i hela ansiktet. Sen kör vi en liten pore filling primer. Det här är från Catrice och är deras Prime and Fine Poreless Blur Primer. Det står Goodbye Pores på den. Jag har inte använt den här på länge, så den här är också så här. Glömt av hur den är. Men den är lite mer
kommer, alltså kommer ut som en korv typ, som ni ser. Och den kör jag då i min T-zon. Den blurrar faktiskt fint. Du kommer aldrig kunna ändra storleken på dina porer. Det kan ändras att, alltså med smink då, att de inte syns. Men hudvård, det kommer inte hjälpa. Alltså, till att, alltså den kan fylla ut porerna liksom, att de inte blir så synliga. Men när de säger typ dagkräm och sånt för att få bort porer, man bara, alltså nej, det går ju inte. Men jag jobbar innan primer så här, så syns de inte lika mycket. Och jag som då är oljig har ju lite större porer, så är det ju bara. Sen tog jag fram två foundations. Jag tror först och främst vi kommer testa den här och se med färgen och så. Annars så kanske vi går in lite med den här också. Men det här jag tänkte var då Maybelline Superstay 24 hour skin tint, som jag har färgen 45. Så den är liksom till när jag är busad. Det är också en sån som jag glömt av lite grann. Mest också för att jag inte är så himla mycket eller ofta busad nu för tiden. Men we shall see. Jag för mig att den här var medium täckning buildable och att den var väldigt fin. Mer som en foundation än en skin tint enligt mig då. Så jag minns inte vad jag föredrog, om det var borste eller svamp. Så brukar jag börja med borste och sen går jag alltid över med svamp ändå. Om jag kan finna min foundationborste. Nej men så jag tar och spreadar det här först och främst. Och jag tog nog lite mycket. Det här luktar extremt starkt av typ målarfärg. Alltså färgen nu ser knas ut. Men trust the process. Igen då. Nej men jag gillar ju full täckning. Alltså mycket smink och så. Så på det sättet så gjorde det nog inte så mycket. Jag tog en del. Men ja. Jag hade kunnat ta mindre, det vet jag ju. Jag hade nog jobbat in den ännu mer med borste om det inte var så att jag kände att jag hade lite mycket. Så jag går över med svampen nu. Därifrån Real Techniques svampen. Där kommer jag då suga upp överflöd. Men också verkligen så här, se till att det bländas ända ner i, ja, med varje por. Och ner fint i huden. Och så får man liksom bort eventuella borststreck av borsten och så. Jag tycker att när jag ser i viewfindern att det ser ut som att den här är en jättedålig färgmatch. Men jag tycker typ inte det i verkligheten. Och döm inte, alltså jag är ju brun utan sola typ över kroppen och ansiktet. Men inte direkt underarmarna och så. Ja. Det var det här. Jag orkar inte busa helt och hållet. Alltså den här skin tinten måste jag använda mer. Den är superfin. Finns det på ICA Maxi och allting, alla sådana ställen typ. Där ni har Maybelline. Superfin verkligen. Nu tänkte jag göra ett andra försök med en concealer. Eller tredje blir det väl. För jag har nog använt den två gånger innan. Men det är en concealer som så många älskar. Det är från Huda Beauty. Så lite dyrare märke liksom. Och det är deras Faux Filter Concealer som jag har i färgen Marmalade 3.3B. Så det är en liten concealer helt enkelt. Men jag fick inte den här, eller jag vet inte om jag tyckte något speciellt om den. Alltså jag blev inte wowed. Heller kanske inte dålig. Jag för mig att den inte la sig så fint under dagen eller hur det var. Jag tar bara lite under ögonen först. Den är lite laxrosa nästan på mig. Jag vet inte om ni ser det, men i verkligheten är den det. Och det ljuser ju upp fint, men för mig att den inte löser så jävla bra på andra ställen. Nej, jag får testa den här mer, men jag skiter i den just nu. Jag vill ljusa upp lite i mitt ansikt också. Och då går vi in med Elf Hydrating Camo Concealer. Den har jag färgen Medium Peach. Så vi går in med den också. Jag har en backup på mig här också. Den var inte jättemycket ljusare. Eller? Har du det? Nej. Jag går in på mina vanliga ställen. Där la jag tejpen. Går in på mina vanliga ställen, vilket är i T-zonen under ögonen. Nu känner jag så här igen att jag tjötar så mycket. Så jag ska försöka inte göra det. Jag bländar in där med min svamp i alla fall. Och innan jag bländar ut det under ögonen så tänkte jag ta fram ett puder bara. Och då tänkte jag använda en gammal favorit fast det är en ny färg. Det är Isadoras Loose Setting Powder. Jag har haft den i typ medium tror jag innan. Men den här är i färgen Fair tror jag. 03 Fair. Jag hatar det här nätet som var där från början så det klippte jag bort. Plus att det är en sån stopper. Så jag måste ha ett annat lock och lägga det i typ. Så jag häller ut lite i ett annat lock här. Och nu kan jag blanda ut concealern under ögonen. Det är där det creasar så lätt för mig. Tar en del puder på min svamp. Och bara pressar det under mina ögon. Jag vill att det ser ut som att jag bakar. Men jag kommer liksom jobba in det här sen. Liksom
under ögonen och lite i T-zonen. Så då bara fortsätter jag med svampen och duttar och duttar och duttar tills det inte ser ut som jag har liksom lagt på puder och inte gjort något med det. Och sen att det här överflödiga pudret kommer smälta ihop med resten av basen sen när jag tar setting spray. Till resten av ansiktet gillar jag ju att sätta med ett kompakt puder. Och då tänkte jag gå in med Maybelline's Fit Me Matte & Poreless Pressed Powder, som jag har i färgen 220. Och då gillar jag en puderpuff, så jag bara laddar upp den här puderpuffen och skiter i att det är mycket, för att jag är som sagt väldigt oljig. Och så gör jag bara så över hela ansiktet och bara duttar in där så att det verkligen sätter sig överallt. Jag vill vara torr som en kaka. Jag gillar inte så mycket krämprodukter. Oj, oj, oj. Jag förklarade det för Asha i helgen när jag var ute med henne. Så sa jag det, jag bara, nej men alltså jag fattar inte grejen med krämprodukter, för att när jag pudrar så här mycket så försvinner typ allt. Alla krämprodukter syns liksom inte igenom. Och så måste jag ändå gå över och bättra på med puderprodukter. Jag tycker inte det håller speciellt mycket längre att man har båda. Kanske att jag typ gör det på min bröllopsdag. Men då får jag hitta någon först som vill gifta sig med mig. Då är det. Alltså folk lägger typ setting spray i massa steg. Jag gör ju aldrig det. Ska vi göra det för fan? Nej, skitsamma. Jag orkar inte. Glöm vad jag sa. Vi kör lite bronzer. Då finns det en palett som jag älskar bronsen i. Och det är också från Morphe. Men inte collaboration med någon, utan bara Morphes egna. Och det är då deras face palette i färgen. De har flera färger på de här. Jag tror det är tan eller någonting. Så den funkar bäst när jag är just tan. Medium fanns ju. Och den hade säkert funkat jättebra också. Men jag tror att den här tan, då tar jag de här två färgerna i mitten. Som är bronzerfärgerna. För jag orkar inte contoura längre. Men jag tror att en medium hade funkat också. Bara att jag föredrar en tan. Alltså jag gillar mer varma färger på typ bronzers och så. Jag vet att vissa tycker att det blir väldigt orange, umpa lumpa och så, men jag gillar ju det. Så jag bara går in med en borste och lägger lite bronzer. Eller lite. Let's be real here. Älskar mycket. Helvete vad varmt det börjar bli här nu. Jag har suttit och filmat i 2 timmar i alla fall. Nästan så jag bara vill gå ut och ta luft alltså. Jag är ingen rökare längre, därför tar jag ju typ aldrig pauser. Och det här håret värmer min rygg. Jag vill liksom inte svettas, för då blir det ju inte snyggt sminke, tänker jag. Jag vet att det fortfarande ser knasigt ut när jag tar fransarna på ögonen. Men det kommer, det kommer. Jag vill bestämma, eller jag brynen och så jag kan bestämma vilka fransar jag vill ha. Ett par lite naturligare med winged out. Och sen har jag ett par rundade, mer dramatiska. Jag lägger bronzer även på näsan. Bara genom att bita ihop borsten lite. Blir det lite mycket så tar jag bara en puderborste. Blush! Ja, älskar den här blushen. Den finns numera på normal, eller min normal i alla fall säljer det här märket. Och det är från Lottie London och är deras ombre blush i färgen Haze. Helvete vad jag spiller på den här klänningen. Men så ser den ut på utsidan. Och det är en väldigt peachy fin färg. Peach rosa typ. Och den här älskar jag till blush. Alltså den är så fin. Och jag tror det kommer typ komplettera ögonen ganska fint. Att det är en varm blush idag till den här gröna ögonlucken. Och jag gillar ju att lägga rouge högt upp. Alltså här uppe i tinningen och lite ner över bronsen. Och det är liksom för att jag har väldigt runt ansikte. Och tycker det är väldigt fint att få som ett lyft mer. Kan man gå över med bronzerborsten och bara blända ihop de här lite. Och brow gel. Alltså det är sån skräll att jag har köpt något annat än typ dark brown eller brunette. Eller du vet, eller brunette kanske inte, men dark brown eller typ espresso och sånt. Där är i alla fall ett bryngel från Maybelline. Deras Express Brow Fast Sculpt Mascara. Den har jag då i färgen 4 medium brown. Grejen var att jag typ vill komma in lite mer i det här att vara lite naturlig emellanåt. Idag är inte dagen. Men därför så vill jag ha ett bryngel som är färgat. Men ändå inte så himla
typ svartbrunt nästan. Utan ha lite, vad fan är det som låter utanför? Ha ett lite softare look på brynen typ. Jag borstar igenom det här överallt. Och medan bryngelet torkar lite så kör vi lite highlighter. Och det här är så här, det här har jag glömt att jag hade. Och jag har den till och med i originalförpackningen nu, ännu. Det är Ofra. Alltså känner ni igen den här? Jag vet inte. Det var så 2015 typ. Nej men det är Ofra Highlighter i färgen Rodeo Drive. En cult classic för alla er som älskar smink. På den tiden också. Alltså det var liksom, man skulle ha ett streck med highlighter här. Det gillar inte jag längre då. Och jag vet inte vad jag tycker om den här. Men jag ska testa och köra lite liksom mellan brynen som jag brukar. Lika blinding som förr i alla fall. Så jag tar väldigt, väldigt, väldigt lite. Och det är superlätt på handen. Så jag lägger på min nästipp mellan brynen och lite, lite, lite på hakan. Nu ska jag putta ringt mig. Jag får pausa er 2 sekunder ifall han vill något viktigt. Hallå. Hej. Hej. Hej, vad gör du? För bil då. Jaha, då. Ja, vad gör du då? Jag filmar. Vad filmar du för något då? Jag filmar 2 videor idag. Ja, vad är det på dem då? Första är bara en vlogg. Ja. Och den jag håller på att sitta och filma nu är en sminkvideo. En sminkvideo? Smink. Ja, ja, ja. Vill du se hur snygg jag är idag? Ja, men det kan man kunna. Jag är ju tungare bara om något att äta. Ja, det har jag. Det ja, har jag. Men snabbis och se hur snygg du är idag då. Fick snackat lite med Putte. Han kommer förbi nu när som helst. Ifall ni undrar om han kommer in springande här. Men jag ska slänga i lite bryn. Och det är Isadora Precision Eyebrow Pen. I färgen 05 Dark Brown. Jag har 2 stycken här bara. Ifall den ena skulle ta slut. För det är min favorit brynpenna. Jag kör lite i början av brynen. Och sen fyller jag liksom bara i dem. Så att. De ser lite fylligare ut bara. One eternity later. Så nu har det faktiskt gått några timmar sedan jag slutade filma. Alltså så här, jag kameran dog. För jag vloggar som sagt idag också. Jag trodde batteriet skulle hålla men det gjorde det inte. Så tänkte jag laddar den så länge men alltså jag gör färdigt ögonen. Alltså jag limmar bara på fransarna. Jag fortsatte med brynen, bara fyllde i dem med den pennan. Så jag gjorde mascara, jag böjde fransarna, slängde på mascara. Där är L'Oréal Paris Panorama Volume Million Lashes. Så det är en ganska ny mascara ändå på marknaden. Inte superny kanske, men ja, den är inte vattenfast. Men jag tänkte det gör kanske inte så mycket idag. Men jag målade den och slängde på ett par fransar. De jag har på mig nu är de mer dramatiska jag tänkte. Och det är Technics Faux Mink 3D Lashes i Stylen Paris. Jag vet att jag inte visade dem innan men så här ser de ut på i alla fall, väldigt dramatiska. Gjorde underögonen med samma matta färger under. Och Inner Corner Highlighter. Det är från Tease, deras To Die For Eyeshadow i färgen Glow On The Go. Just det, det står inuti. Den använder jag till mina inner corners. Nu har det gått faktiskt väldigt många timmar. Jag har inte kunnat blogga heller för Putte kom hit med. Men jag tänkte jag får ju göra färdigt den här videon, annars blir det ju jättekonstigt. Så det vi har kvar egentligen är setting spray och läppar. Så jag tänker att vi börjar med setting spray. Det här är från LH Cosmetics och är deras Onset Long Lasting Setting Spray. Så jag tänkte det är den vi ska använda idag. Skakar den ordentligt och sprayar över hela ansiktet. Och som vanligt duttar jag liksom in så att allting blir väldigt seamless i huden. Nu har det ju som sagt gått några timmar men ändå. Kanske bättra på lite av bronsen, blushen och highlightern lite grann. Men vi kör läppar först. Och då har jag lite läppprodukter. Jo förresten, jag använder en svart kajal också i vattenlinjen. Den här är från Essence och är deras Long Lasting Eye Pencil i färgen 01 Black Fever. Det är en sån här svart twistable, skitkrämig, skit long lasting, allting i min nedre vattenlinje. Älskar, kostar ingenting typ. Sen har jag en läpppenna som för mig är ganska ny, jag har använt den 2 gånger tror jag. Fast inte på kanalen. Men hört jättegott om märket för läpppennor och även, oj,
så gillar jag färgen väldigt mycket. Jag vill ha någon, alltså Pillow Talk tänkte jag säga. Nej, Iconic Nude från Charlotte Tilbury är perfekt och jättefin och allting. Men ibland vill jag ha ännu mörkare liksom läpppenna och så lite ljusare mitten. Och det har inte jag fått till med någon läpppenna för att jag har alltid lyckats köpa typ samma färg som läppstiftet och då ser jag ingen mening med att använda läpppenna. Om det inte typ är rutt, för då vill man ju verkligen vara så jätteprecise. Men den här är då från NYX och är deras lip pencil i färgen Nutmeg. Så jag stod mellan några färger, jag vet att Natural och Nude och alla de här fanns. Men Nutmeg är lite mörkare. Det är dock ingen sån här skruvbar utan det är en sån traditionell som man vässar. Och jag har använt den 2 eller 3 gånger och inte behövt vässa, men nu gjorde jag det innan den här videon. Så den slänger vi på runt läpparna. Den är liksom krämig, men ändå ganska matt och håller väldigt länge, det är det jag gillar. En jättefin läppkontor typ. Sen har jag lite olika läppalternativ. Ja, den här är lika ny för mig som läpppennan. Jag tror nog vi kör på den idag, för jag använder den här jämt. Det är lipfetish någonting från Milani. Och den här var mer brunare. Alternativ från Elf. Ett läppstift, den hade också varit så fint det här. Men eftersom jag inte använt det här på kamera så kör vi NYX också då. Deras Slick Click Fat Oil. Det är ett shiny lip balm med lite färg då. Och jag valde färgen 05, link in my bio. Eller bio. Så det är en sån här ni vet som man klickar upp så. Så kommer det lite, och man ska inte klicka för mycket för det går inte att ta ner den igen liksom. Men man får ändå klicka några gånger för att det ska komma upp tillräckligt. Jag kör den här. Den är ganska lik den MUA. Det är dock ingen lip oil, men den är fortfarande ganska lik den i hur den känns i formlan och liksom allt typ. Shinet och inte jättehögpigmenterad. Den går ju bygga upp lite grann, så tycker man att det är lite pigment så är det bara att köra några lager typ. Men den känns som ett lip balm. Såhär återfuktande och sköna. Fin färg och så. Men är inte superpigmenterad. Och lite glansigare effekt. Men jag gör så nog, tror jag. Att jag bättrar på lite bronzer blush highlighter. Så får ni komma lite närmare och se the finished look. Och så, det var the finished look. Jag hoppas ni gillade att jag gjorde en liten smink tutorial igen. På en lite mer färgglad sminkning. Alltså från håll och så ser det mer ut som att det är en blå look. Men ni såg ju att jag använde grönt. Men det blev lite mer blå turkos typ. Jag vet inte. Jag är nöjd ändå. Jag tyckte det blev ganska fint. Ni får jättegärna kommentera vad ni tyckte om allt nere i kommentarsfältet. Alltså skin is skinning och så vidare. Jag försökte fixa eyelinern. Ignorera det. Det var ingen bra idé. Den blev tjock och mer ut. Den här blev lite wonky och upp. Men så är det. Det är bara smink. Herregud. Det är inte hela världen. Men så här blev slutresultatet. Kommentera jättegärna vad ni tyckte om slutresultatet nere i kommentarsfältet. Glöm inte heller att jag har länkat allting som jag kan länka och så nere i kommentarsfältet tänkte jag säga. Har jag inte gjort nere i beskrivningen. Så får ni jättegärna använda mina reklamlänkar om ni ändå tänkt hoppa något. Men så, det var faktiskt allt för dagens video. Hoppas ni fann den underhållande eller inspirerande till att själv leka med lite mer färg. För att jag blev ändå det, måste jag säga. Det var väldigt länge sedan jag hade så här mycket färg på ögonen. Och ja, nej men jag tyckte det var kul och det var fint och allting. Det var kul att leka med lite mer, alltså färger out of my comfort zone typ. Jag känner att jag är en helt annan personlighet när jag har smink. Att jag är mycket mer, I'm feeling myself. Typ så. Usch. Det är en ick på mig själv tror jag. Skitsamma. Om du tyckte om dagens video, glöm inte att ge den här stor tumme upp så jag vet det. Och glöm inte heller bort att prenumerera på min kanal innan du lämnar den här videon så skulle jag bli superglad. Så får just du vara det bara tills vi ses nästa gång. Glöm inte att jag älskar er. Puss och kram.